du ser av serien. Går inte av märke, men då kommer ni av kjavim. Är vi nåt i livet, men då du ser av serien. Går inte av märke, men då kommer ni av kjavim. میوان جنار گندی آسغر نسبی میانم اون خیر بین سسنان سچان Yeah.
قصو
جواري فايف